Listen, we should help Mahmud with triple and one same combo, you know? It will be a lot better if we if yeah. Oh, they're rushing me, Magola! Wait. Come south. Magola efter dig själv, kom. Lägg två Magol stå! Ja, jag har gjort det. Fitta, jag gjorde bort mig. Bro, du spelar fel tror! Guys, kom till mig, Magola! Vart är ni? Vi kommer, vi minns Mahmud! I just fucking nagging him, what am I supposed to do? How did they come past? You're leaving me, fucking idiot! Lägg två här, lägg två här! Mitten, spring vänster sidan, Robert! I'm standing Westgate in trunken. Magola, vi måste hem mot Sean nu! Ja, vi har längst bort, lyssna, vem har fem...